Vi ska ta och lämna Nordpolen och så ber vi oss till våran svenska kust. Där kan vi finna gråsälar bland annat. Och de ingår i familjen egentliga sälar. Här i djurparken så har vi 3 stycken gråsälshonor. De heter Asta, Vilma och Bodil. Och typiskt för de egentliga sälarna är att de rör sig väldigt klumpigt på land och skumpar fram på magen. De är väldigt bra anpassade till vårt lite kallare klimat. Och för att inte frysa om vintern så äter de mycket så att ett tjockt specklager kompletterar den tunna pälsen som de har. Och de riskerar inte heller att frysa om öronen, för de saknar nämligen ytteröron. Men ni som står närmast kanske kan se att Jonas visar de 2 hålen som har placerade strax bakom ögonen. Det är alltså deras öron och de kan de öppna och stänga, precis som näsborrarna när de dyker. Och i vattnet så är de ju mycket smidigare och där tar de hjälp av bakkroppen när de simmar. Visste ni att gråsälar kan hålla andan upp emot 25 minuter under vattnet? Riktigt så länge kan inte ni hålla andan, gissar jag. De är också väldigt smidiga i vattnet och även där använder de sina stora fina framlabbar för att ta sig fram när de är på jakt efter fisk eller när de kanske själva blir jagade av såna här hajar eller späckhuggare naturligtvis.
Mm.